karies, det är 4,5 meters. Version hydraulisk uppvändning samt hydraulisk frontsladd från Inia. Kultivatorn är boxerad i hydraularmarna. Den väger knappt 3 ton. Den har ett effektivt 160 hästar. Nästa maskin som kommer är en stubbarm, SL4T. Det är en stubbarm från universell jordbearbetningssynpunkt. Det är spetsformade spetsar som skär igenom stubben och landar resterna. Risken för störning ska vara låg under utformningen av tänderna och spetsarna med karbidplattor. Det ska ge lång hållbarhet. Den är 40 mm tjocka och det är ett hydrauliskt stenutrustningssystem som ska fungera även bra på de hårdaste fälten. Jag vet inte riktigt vad som händer. Han backar lite och tar ett nytt tag. Så, nu kommer han igång här. Om vingarna tas av från den här så omvandlar man en halv till en djupkultivator. De bakre fjädernivellerande tänderna med tunga skivvalsnivåer ska klara av det mest komprimerade jordare som verkar. Den dubbelfjädervals kan beställas som ett alternativ med ökad komprimeringsyta och egenskaper för bättre skydd mot stenar. Arbetsgruppen styrs via ett enkelt hydrauliskt system, chassit utformat till mitten och mellan nivelleringstankarna och bakgrunden. Det här konceptet erbjuder en toppmassfördelning över hela harven och levererar bättre maskinhantering och transporter. Dessutom kan allting innehållas med hjälp av chassit för att arbeta även med. Top Down har 2 rader av 47 cm tallrikar som ska skära ut hela ytan. Det finns kraftiga pinnar i cirka 720 kg justerbart intryck. Maxarbetsdjupet är 40 cm och indelningen ska vara 27 cm. Det finns en rad olika spetsalternativ och GFO. Här kör man med en nya björnflytt. Det finns återpackarvänta kring bokvaren, skåde eller bokvaren. Swift 560 med tiller. Swift-kultivatorn har en vibrerande pinne och bearbetar ner till 20 cm. Djupet justeras stegligt från ytten. Pindelningen är 19 cm och man kan få det med olika spetsalternativ och med hårdmetall. Det finns också en gåsfot för att föra ut hela ytan. Den rymliga konstruktionen ska klara av stora mängder skörderester. Efter utjämnarna, som är standard, kan Swiften utrustas med efterredskap, tiller eller efterhand. Swiften kan också utrustas med tillfälligt. Det är lite där uppe som maskinerna kan komma ner på.
till start. Det börjar bli väldigt tajta på traktorerna ute på gröningen. Jag ber er flytta er lite där så de har lättare att komma fram. Då ska det vara en Carrier som kommer här. Det är en Carrier 621 XL med dubbla sågvagnar och poster. Carrier, ett flexibelt redskap med studiearbete, jordbearbetning och förberedelsearbete. Carrier XL är 2 år och färdigt gammal diameter på 71 cm. Man kan ha olika förredskap, poster att jämna med, halmar och frivilligt förredskap. Poster för att transportera sönder till ett sätt i stort, malt och tidigare. Återpassar dig till Råkastbordet är 40 hästkrafter per meter arbetsmeter och priset cirka 100 000 kronor per arbetsmeter. Sen kommer en färger. Jag har en felplacerad. Jag kan lagt den det är en läppinkubator. Optimalt för grund, studiearbete och sovrättsberedning. Firoxen finns i arbetsbröd av 5, 6, 7 och 9 meter. Den rimliga konstruktionen ska ge bra genomslutning på bördresten. Väljer man 5 axlar har man en pindelning på 12 cm. Väljer man 6 axlar har pindelningen 11 cm. Som tillval finns SKR, bortkostor, stålutdrag, kopplingsdrag och forskar. Carrier är ett allround-redskap för jordbearbetning och stubbearbetning. Den finns i arbetsbredd från 3 meter upp till 12 meters arbetsbredd. Carrier kan utrustas med biodriv, kostnad och handhand. Här visas den nya kostnadsfisken som är en kostnadsfiskare i hela ytan medan det är 2 meters arbetsbredd. Subsoilermaskin, Machino, Asti Igno, CSS 307 Hydro, nästa maskin som kommer. Den subsoiler, maximal armtyp på 55 cm. Det behövs mellan 180 till 200 hästkrafter för den här. Spetsarna är fullbrandsbelagda. Det är 7 spetsar ska det vara. Armbrandsbredden ska vara 3 meter. Det ska vara hydraulisk stenbygd. Container med tipp och en dubbel spik. Det ska lösa jorden genom att den bryter ut jorden. Det finns inte en del där här som drar ut hela ytan. Det är för att man inte ska skapa den här strukturen. Man syns ut och syns över. Sen kommer här ett litet tallriksexemplar från Amazon. Det är en Catros Special 3503. Amazon Catros Special ingår i en ny serie grunna tidningskunskap från Amazon. Den finns i arbetsbredd från 3,5-4 meter. Maskinen kan användas till skutbearbetning, valmor och sövdhetsberedning. Catros Special har en ny rollkonstruktion, antingen mekanisk eller hydraulisk utrustning. Det släpar 460 mm. Kan man använda det? Thank you.
Ma fai le capire se mi chiede il tuo, ha pensato meglio di quello che c'è il rinzalto.